Hello everybody, my name is Ott Kivikas and I'm Estonian bodybuilding legend. And you are watching Muscle Without Pants podcast. Stay tuned. Och då säger vi välkommen tillbaka till ännu ett avsnitt med Muscles Without Pants. Boom! Boom! När är SM nu, känns det som? Mm. Ja, 4,5 vecka. Det drar ihop sig. Det börjar bli. Ja. Och bara några dagar ut tills höstsäsongen börjar, för den delen. Ja, det ska bli spännande. Nordic Shape. Mm. Nu är helgen. Nu är helgen. Hinner vi släppa detta innan Nordic Shape? Ja. Jag har en förhoppning att den här kommer ut på fredag. Så de flesta som bilar upp till eventuellt inväg kan lyssna på detta i bilen också. Ja, men det är kul. Jajamensan. Så då kan vi passa på att börja prata lite om Nordic Shape. Alltså, skamlös reklam i sista stund. Det är för sent att anmäla sig, men inte för sent att köpa biljett och kolla. För här vet Nej, vi... man tycker att folk borde köpa biljett dit. Ja, precis. För vi vet ju liksom att det här blir... Här vet man ju vad man kommer få se för någonting. Det är inte en oklarhet mellan Rihanna eller Lasse Stefans, utan... Nej, det blir alltså... Nej. Nej, men det ser bra ut. Det ser lovande ut. Ja, men definitivt, definitivt. Det är ändå hyggliga startlister, tycker jag. För att det var en ny tävling. Man har Absolut. Ju, men vanligtvis så brukar det ju kunna vara lite klent. Första upplagan, lite svårstartat. Vi minns väl, ja, Better Buddies Challenge hade ju lite det, vet jag. Lite problem när de kom igång. Nej, men det ser ut att vara ett bra startfält i alla fall överlag. Det är självklart dominerat av klasserna som befinner sig på stranden. Det vill säga bikini och mensfysik. Du är ändå vågad som säger så om en sambo som kör bikini. Ja. Men hon brukar ju aldrig gå på stranden. Hon är inte så mycket för att vara ute och bada. Så att hon faller ju inte in i det facket. Ju. Nej, men de har ju själv sagt. Det är stranddragare fysiker, så att säga. Jag hade gärna sett ut så om jag gick på stranden. Ja, men det hade man ju. Definitivt. Vi alla vill väl se ut som Robin Olsson Fitness en varm sommardag på ribban. Ja, mest för frisyren förvisso, men ja. Är han den med en fysikkillen man helst hade velat se ut som? Det är han nog. Det känns som han eller Adam Mittjas, känns det så. Ja. Ja, men är det den svår? Kommer Mittjas köra SM? Vi måste ha en uppföljning på detta. Är det någon här ute som känner Mittjas? Se till att han kör SM. Anmälan stänger 15 september. Det är bara att klippa kolhydraterna och köra nu. Ja, men han är ju en snabb dietare, så jag tror att han kan köra. Ja, det tror jag med faktiskt. Men någonting som jag faktiskt tycker är lite intressant inför den här tävlingen faktiskt. Vi vet ju att bikiniklasser brukar ju alltid vara välfyllda. Men här tror jag fan med att alltså, ojämnt antal i klasserna, det slår ju nya rekord. Korta klassen i bikini har 17 tävlande. Det vill alltså säga att det är två stycken som blir eliminerade. Vad är det, 63 eller 58? Minus 166 är det. 66. Är det junior? Senior. Senior, är det kortaste klassen? Ja. Klassen efter den, minus 169, de har 7 stycken. Det är ett kapligt hopp. Ja. Hör och häpna, klassen minus 172 har 3. Mm. Och lika, plus 172, 3. Ja. Det är en skaplig diff där. Men är inte de egentliga klasserna minus 158, 63, sen 66? De har ju slått samman tre klasser i den korta, eller? Ja, det känns som det lite grann. Så att, det kan ju bero på det också, men det är fortfarande en sjukfördelning. Så man får, alltså, det får vi också gå ut med att de har ju sagt att de kommer köra alla klasser nu. Det är ett jävligt bra initiativ. Faktiskt, det håller jag med om. Och det är också ett steg i rätt riktning för att inte hålla på med massa tidsbesparande. Och nej, precis. Låt atleterna stå på scenen. Det är de som ska ha nytta av den här helgen och de som ska glädja av den. Ja, men exakt. Så att, nej, det är helt rätt tycker jag. Ja, för det är en tävling i kroppskulturen. Inte en tävling om hur fort du kan alltså, arrangera en tävling. Nej. Och få det genomstöket. Det är liksom... Precis. Men, låt fysiken och tävla inte arrangören och spara tid. Precis, men om vi ska dra en till sån här vet du, konsertliknelse. Alltså om jag går på en konsert, då vill inte jag att den ska ta slut så snabbt som möjligt. Nej. Nej, jag vill att den... Jag vill, man ber ju ofta om extra nummer på slutet. Exakt.
Och då är ju frågan, ska man, alltså ska jag, när jag sitter och kollar på byggning, vill jag att det ska ta slut snabbt? Nej, det vill jag inte. Nej. Jag har liksom färdats ändå i det fallet en 60 mil uppåt för att jag vill kolla på byggning, kroppskultur. Och då får det gärna ta tid. Det gör inget. Jag har inget problem med att sitta. Det hade ju varit magiskt om folk hade börjat skandera en gång till efter en klass. Faktiskt. Hade de släppt upp dem då? En post, hade jag arrangerat hade jag släppt upp dem. En postdown i alla fall. Ja. Ja. En till bedömning blir ju svår när bedömningen är klar. Men... det hade ju gått i Danmark med lite öl i publiken. Faktiskt. Alkohol, det får vi också. Alkoholrättigheter på arenor, det måste vi fixa. Ja, det är för mycket Nocco för lite öl. Lite så faktiskt. Nej, men, vi har ju... ja, men det känns som det är bra initiativ. Och det är, kanske jag vill tro att det är för att både Reza och Maria själv tävlar aktivt, som att det känns som att atleterna får valuta för sin startavgift och sitt slit. Mm. Men det är likadant, de coachar ju också väldigt många som antagligen haft synpunkter genom åren. Ja, de både coachar och tävlar själv, och jag tror att det är vägen att gå om man ska lyckas arrangera en tävling. Ja, men exakt. Bara för att du var aktiv och inne för 25-30 år sedan med din kroppskarriär. Kanske inte betyder att du har koll på läget nu. Nej, men exakt. Det är ju så. Däremot har vi inte fått klart om det kommer vara förbedömning i alla klasser oavsett antal deltagare. Så det lämnar vi osagt för stunden. Lämnar vi osagt. Ja. Men bara det faktum att de kör alla klasser blir jättekul. För att, annars det är det bästa engagemanget som har tagits hittills i år i svensk byggning i alla fall. Utan tvekan. För då blir det ju också det här att de här klasserna som annars är lite så här halvt utrotningshotade, där det ofta kan bli öppna klasser. Jag tänker, om jag bara tänker mig själv att jag tävlar och jag vet att nu jäklar, nu ska jag vinna. Jag har bra häng på det här, känner jag nu. Jag är i bra fas. Jag vill ta overall. Mm. Men så ges inte möjligheten till overall för att det blir en öppen klass. Ja. Den slipper vi, det problemet. Så att, vi kommer få se overallklasser både junior och senior i alla klasser. Vilket jag tycker är klockrent. Det är också ett väldigt bra... Alltså. Även junior overall. Det är ju bara Lucia som har kört det här innan nu. Mm. Så det är klockrent verkligen. Så att, den här tävlingen kommer bli fruktansvärt rolig. Vi kommer vara där. Vi kommer vara där faktiskt. Hör och häpna. Och det har utlovats någon form av enklare studio i alla fall, ser ut som. Alltså, de skulle se vad de skulle kunna fixa, men en studio på något vis där vi kan... Är det inte värda mer än en enklare studio? Alltså, egentligen så är det ju... Jag känner ju vad som skinnfåtölj eller någonting. Ja, det hade varit någonting. Och så gärna någon green screen, som man kan köra någon livesändning så det ser ut som du vet expertstudion innan en fotbollsmatch eller något sånt där. Det hade ju varit världsklass ju. Det är ändå rimligt när det kommer till oss. Ja, faktiskt. Enda minuset är att man måste se seriös ut med kostym då också. Men nej, det... Hur underbart hade inte det varit egentligen? Har vi så här expertstudio, gamla avdankade byggare kommer in som ska vara experter och kommentatorer och grejer som där i andra sporter. Det hade varit underbart ju innan en tävling. Det hade varit kul om vi någon gång någon tävling satt och kommenterade så som Tyngre gjorde för någon av sina första Tyngre Classic. Ja. Och, eller som Loaded när du körde. Då, ja. Då satt de ju live till och med på livesändningen. Ja, någonting sånt vill vi se. Så att gör vad som går att göra. Och så får man gärna ta så här, du vet, sån här att från att de har skärmen på, eller kameran på scenen, och rätt var det mellan klasserna när någon byter av, då skickar de in kameran i studion. Så får vi sitta och diskutera eller något sånt där. Tills nästa klassgrupp. Alltså, nu överspekulerar man här och drömmer sig bort till den bästa av världen, men det känns som vi kommer behöva arrangera vår egen tävling för att få igenom allt det här. Det känns som det nästan, men det hade varit ballt. Nej, men så att vi kommer vara på plats i alla fall på Nordic Shape Open hela dagen där. Kom och ryck tag i oss och ta en bild med oss, tänkte jag säga. Vi har ju på tok för få bilder tillsammans, så att ja. Två stycken. Och det är... Frågan är om Instagram kan hantera mer än två bilder. Oklart. Men vi i alla fall, vi har ju, jag lämnade utmaningen på min Instagram i alla fall att kom och ta en bild med oss och försöka att outangla oss. Omöjligt. Det är bara Fredrik Wallin som kan göra det, och jag vet inte om han kommer vara på plats. Nej, jag vet inte heller. Nej, oklart. Men. Men vi kommer ju inte ta en bild med honom. Nej, det är ju av förklarliga skäl såklart.
Jajamensan. Innan vi presenterar dagens gäst så kan vi, för att fortsätta att prata gott om den här tävlingen, så är det att det är faktiskt förhållandevis många byggare som är med. Är det? Ja, framförallt den lättare klassen såklart. De stoltserar med 7 pers i den faktiskt. Det är, mer det är, än till. Det är till och med en förbedömning. Ja. Och den tunga klassen plus 85 är 3 stycken då. Men ja, alltid någonting. Alla får medalj. Det blir en rolig den här plus 85 inför som en pre-show för SM. Faktiskt. För att det känns som ett spännande möte där mellan Niro och Kaki. Kan det vara så att utgången i den här tävlingen kan påverka SM väldigt mycket psykiskt för dem? Jag tror nog att kanske den som förlorar drar mest vinning av det rent motivationsmässigt. Faktiskt, det tror jag. 4 veckor är nog rätt lång tid. Ja, medan den andra kanske, den som vinner kanske känner att jag kan slappna av. Jag har det här. Så att, jo, det ligger någonting i det faktiskt. Vem tror du vinner av de två? Alltså, vi har ju sett mycket mer av Niro än vad vi har sett av Kaki än så länge. Egentligen avklätt och ofiltrat. Mm. Det beror helt och hållet på vad Kaki kommer med till scenen med. Väljer han att toppa? Väljer han att inte göra det? Jag vågar faktiskt inte säga vem jag tror kommer vinna på den här. För båda har det, Kaki har saker som Niro inte har. Niro har saker som Kaki inte har. Vad har Niro som inte Kaki har och tvärtom? Jag skulle säga att Niro är bättre på att presentera sin fysik överlag. Men det är få i Sverige som är bättre än han på det egentligen. När det kommer till posering. Alla de bitarna. I det fria programmet då? Ja, men exakt. Sen Niro har fruktansvärt mycket bättre armar. Jag skulle vilja säga att Niro till exempel han har en bättre... Alltså jag tror att Niro blir bättre i sidoposeringarna överlag. Rätt igenom. Men bakifrån, där är ju Kaki bättre. Han har ju en bättre rygg. Så att... Ja, det blir spännande. För att... Ja... Den här är jättesvår att säga. Jag vet inte ens vad någon av dem kommer väga. Så att lämna det osagt. Vem tror du tar det? Jag tror att Kaki vinner. På struktur. Han har en betydligt mer tilltalande miljö. Faktiskt, det har han. Och det är lite vad som binder ihop en snygg fysik. Det är inte bara stora arm och ben. Nej, definitivt. Och ryggposerna kommer nog ha lite väl stor skillnad skulle jag tro. Ja, det blir kul att se. Ja. Det blir en sabla battle. Och jag ska också sticka in med en rolig anmäld här i minus 85. Det är nog antagligen den med mest avbrutna tävlingssatsningar genom åren under det här decenniet känns som. Jag tror jag vet hur du tänker på. Jag kollar listan innan. Precis. Längst ner står han. Ja, Kristoffer Grönqvist. Han har nu avbrutit 25 satsningar. Vi har pratat om Mike the Heat. Och vem var det mer vi hade pratat om sen? Marcus Samuelsson. Men det här är deras överman. Det här är deras gud. Vi hade ju bara glömt bort honom. Ja. Men han har faktiskt aldrig dykt upp. Det har de andra två. Han har aldrig tävlat. Han skulle möta mig första gången 2013 junior-SM. Och sen dess har han grindat och brutit och grindat och brutit. Så att... det blir spännande att se om han dyker upp. Ja, alltså, jag vet att han var en av de första jag följde på Instagram. Ja. Och han är ju fruktansvärt grov. Var i alla fall. Jag vet inte hur han ser ut nu. Men jag bara tänka så att det känns in, han ser inte ut på bilder som att han ska vara någon som ska ner i 85an. Jag tyckte jag skymtade honom på plussen innan. Så att vi får se vad det blir. Men då får vi säga rakt upp. Nu kommer det här på fredag, men Kristoffer Grönqvist, för i helvete, dyk upp den här gången. Vi vill se dig på scenen. Inte bara anmälningslista. Det är på scenen när de svenska rekord är avbrutna satsningar faktiskt. Exakt. Alltså, man brukar säga att den som väntar på något gott väntar aldrig för länge. Nu har vi väntat i 6 år nu. Ja. Det är dags. Nej, det vore kul om man körde så man får se vad det har grindats på här. För att, jag har alltid tyckt att han ser bra ut. Så att, why not? Ja, alltså, han är bra fysik. Så att... Den skulle varit på scen för länge sedan, spontant. Faktiskt. Men det är dags nu. Men det är lika så dags att ringa på dagens gäst i det fallet. Och vi gillar ju veteraner. Ja, de brukar ha lite mer att berätta.
rent generellt. Vi har ju valt att plocka ut den ur kanske den hårdaste klassen det här året då, som är minus 95. Mm. Bodybuilding minus 95 och även dubblerare veteran. Och det är ju Robert Mumpleaser Harris. Gentlemannen från Storbritannien. Man älskar ju namnet Mumpleaser, det kommer vi ju fråga honom. Han kommer inte undan den frågan. Nej, det gör han inte. Jag hoppas det är lika legendariskt svar som jag förväntar mig. Alltså, man har ju en bild av vad man kan tänka sig att ett sånt där namn kommer ifrån. Men samtidigt så vill man ju tänka att nej, men det, så är det inte. Men vi får se. Vi får se. Alltså, jag har funderat på det så länge jag kan minnas. Så länge som jag, sen jag såg honom första gången när jag såg det namnet. Så att idag är dagen vi ska få veta den. Men vann ju SM 2017. Det är ju ingen ny i gamet direkt, utan han är ju riktigt bra. Han är väldigt bra. Väldigt, väldigt bra. Så att vi vet inte så mycket om honom överlag, egentligen. Nej, jag vet faktiskt inte så mycket. Nej, så det är dags att ta reda på det. vi tar ringer på Stockholm helt enkelt, så ser vi vad han har jobbat på nere i grottan på Delta den senaste tiden, sen vi såg han sist. Vi gör det. Ger det. Då tar vi och anropar Vallentuna och the British gentleman, Robert Mumpleaser Harris. Tjena. Välkommen in. Tack så mycket, tack så mycket. Det där namnet, det kommer ju försöka komma till botten lite grann av var det kommer ifrån egentligen. Men ja. du har ju minst sagt fått det på pränt överallt nästan, så att... det måste ha hänt med ett tag. ja, verkligen. Jajamensan. Men ja, för de som inte har missat, du är ju en så kallad bodybuilder. Mm, det stämmer. Om någon missat det. och du ska köra SM nu i vad som troligtvis kommer vara den absolut mest intressanta klassen på SM när det kommer till rymningen. Det stämmer. Jag vet inte riktigt. Jag har ju gått ner ganska mycket, så jag kanske hamnar i minus 85. Jag är osäker. Jag vet inte. Sist när jag tävlade sist och vann 2017, då vägde jag in på 87, tror jag. Så jag väger inte säkert. Så vi får se. Men jag vet inte. Tanken är att jag ska vara klar i god tid och sen kanske börja ladda lite tidigare, så jag kommer upp runt 90 där ungefär. Mm. Ja. Det är liksom plan, men vi får se. Ibland är det bra som man är viktiga plötsligt i slutet. Så det, man vet aldrig. Men jag hoppas att jag vill tävla i minus 95-klassen. För den är ju ruggigt bra. Den är, den är läskig. det är väldigt många, jag menar, det är så många bra namn som ska... Vilka är det anmälda i nuläget? Tror jag. Jag kan undersöka det här snabbt. Jag har listan här framför mig faktiskt. Ja, för det är så, det är många som är så här lite hemliga och anmäler sig i sista sekunden och så där. Jag har alltid anmält mig direkt när jag vet att jag ska köra. Jag vet inte, jag har inte sett listan, men sist jag tittade var det bara jag. Ja, men det är lite två olika läger på det där. Antingen så anmäler man sig direkt när anmälan öppnar, eller så är det sådana här som ska prompt vara ute i sista stunden och gömma sig bakom någon sån här, nej, jag ska ragga tjejer det inför sommaren som ni då gjorde förra året. Vad var det han kallade sig? Nej, det är en fuck bitches diet, eller vad det var. Det var någonting sånt. Ja. Nej, det... Men det var så övertydligt att han skulle köra. Så att, men om jag kollar här ut efter vad listan säger just nu, så bodybuilding minus 95, det är tre anmälda. Ja. Det är du, det är Robert Bucht. Just det, ja, men han känner jag. Ja, det är Delta Gym där också. Och just det, Marcus Hagström. Han är så, den namn känner jag igen också, jag har sett han någon gång, tror jag. Okej. För det är ju, för Niro ska ju köra och Rabi också, tror jag, har jag hört. Ja. Jag träffar Rabi i helgen och han är stenhård, men han påstår bara det är en sommardiet, jag vet. Han påstår det fortfarande. Okay. Ja, men jag såg en bild på honom också på något typ där, och han såg ju väldigt hård ut, så typ. Ja. Mm. Ja. Ja, men det kommer ändå bli en hyggligt stor klass det där.
Men vi, ja, är ju vana att bygga klasserna brukar knappt bli en final. Ja. Nej, precis. Men det är som vi, det behövs. Det är, för det är många som håller på att snacka om att byggningen håller på att dö ut och sådär. Ja, men jag, det här är precis det som behövs. Faktiskt. Definitivt. För att, ni kommer nog, om vi, med de som vi räknar upp här, ni är tre stycken nu. Då har vi Niro, vi har potentiellt Rabi om man får för sig göra annat än en sommardiet. Så där hård är man inte på sommaren, Rabi. Då är vi uppe i fem stycken. Sen har vi väl Alisson som du slog på SM, men som slog dig på nordiska. Va? Just det, ja. Ja, just det. Han, ja. Precis. För han har ju varit lite hemlig också. Han har inte lagt upp några bilder eller någonting egentligen. Mm. Han har inte lagt upp så mycket, men han har inte smygit med det heller. Utan vi tränar ju, vi tränar ju på samma gym som han. Så att, det är ju, han har ju varit väldigt öppen med att han ska köra. Men det är väl mer bara det att han jobbat i det tysta och inte lagt upp någonting, tror jag. Ja, men det är exakt så jag har gjort också. Jag har inte lagt upp en enda bild. Jag vill bara förhoppningsvis överraska lite när jag kommer. Ja. Det brukar ju vara så om man inte postar bilder. Antingen är man väldigt, väldigt, väldigt redo eller så behöver man ryggdunk bara. Ja, antingen eller liksom. Ja, så är det. Ja, absolut. Ja. Nej, men den här klassen kommer, alltså, den är ju nästan sist ut på helgen och mest troligt så kommer det nog vara den som är mest värd väntan, känns som. Speciellt om plus 95 inte drar några många deltagare så lär det kanske till och med bli en plus 85. Vilket gör att det kan bli en riktigt stor klass ju. Men just det. Att, ja, just det. Ja, det kan bli häftigt, tror jag. Ja. Fast min plan med att smyga, det är inte det kommer inte att hålla. För jag ska köra veteran på lördagen också. Så folk kommer se mig dagen innan ändå. Det spelar ingen roll. Men, men vi får se. Men nu, jag tror att jag än så länge är bara jag som är med där. Den i veteranklassen. Ja. Den kan ju faktiskt också kontrolleras. Så att det. Och kollar man veteran plus 80, jo, du är den enda där faktiskt. Ja. Men 2017 när du körde, körde du också veteran. Du placerade, var det två eller tre du kom då? Tre. För den klassen minns jag, den var ju någonting utöver det vanliga. Ja, den var ju riktigt bra. Det var just ett... Ja, Jesper Kvarnhammar dök upp där, då är det kört. Då kan man bara... Då får man sikta på andra plats. Det är så, helt enkelt. Han är så pass bra så att man... Ja. Men, nej, men då, där, ja, det var Jonas Claesson, tror jag, som kom på. Ja, just. Men så, det kan stämma det. Det är faktiskt... För det var väl så att alla ni som var på pallen i veteran tog sig en varsitt seniorguld dagen efter? Ja, just det. Men så, det stämmer. Det är ganska bra. Det var ju typ en overall-klass för den andra år. Ja. Men sen var det liksom det var, jag tror att, ja. Jag var ju jag blev väldigt överraskad för Arne Lundell var ju med och han har ju väldigt bra oftast och, så jag kom tre där var, eller jag ville ju vinna men att jag kom tre var ju riktigt bra. Det var inte någon som var ofta direkt så att Nej. Den där klassen ska nog Arne till och med vara nöjd med fjärde platsen, tror jag. Ja, ja. Kunde gått hur som helst egentligen. Nej, men vet du, vi får ju se hur det blir med den klassen här nu då, eftersom att det är så pass få anmälda där med veteran. Men mest troligt så är väl... Veteran brukar ju ofta vara bra i byggning, känns som. Ja, men faktiskt, ja. Många men jag känner att om det är bara... Om jag är den enda, då skiter jag i det. Då siktar jag bara på söndagen. Ja. Men på söndagen, och vem känns som största motståndet på söndagen om de vi har rabblat upp? Vem blir jobbigt för man? vilken fråga. Det är alla. Det är så... Ja, men det är så här att varje gång jag tittar på någon bild på Instagram eller ser någonting som Niro har lagt upp eller Rabi eller vem som helst, då det första jag tänker är, vad fan, jag skiter i det här. De där är så jävla bra. Och jag är ju verkligen så här... Jag har ingen chans mot dem där. Så tänker jag. Men sen dagen efter på gymmet, då när jag sitter där i benpressen eller i hackliften och kör, då tänker jag på den bilden och tänker, fan, nej, de ska ju inte slå mig. Så jag använder det lite som bränsle dagen efter, men just när jag ser det, då sjunker, då får jag en massa hjärnspöken och tycker att allt är skit. Men
Men det är ju så. Sen, för jag trodde jag, när jag vann, det trodde jag aldrig. Jag såg ju aldrig som backstage och tänkte, nej fan, han är, det kommer aldrig gå. Så att jag har ingen koll. Hoppas på det bästa. Ja, men jag hoppas på det bästa. Men det är det. Jag vill ju, min inställning är att jag vill ju verkligen vinna. Det finns inget annat. Men när jag är väl där, då har jag gjort, jag menar, alla har gjort det de kan göra, och det är över då. Du ska ju presentera det på ett bra sätt, men du kan ju inte göra så mycket. Det är inte som styrkelyft eller tyngdlyftning att du ska prestera just den dagen. Du har gjort förhoppningsvis jobbet redan. Så att det, nej, jag brukar alltid vara nöjd med mina placeringar. Jag har aldrig tänkt, fan, jag skulle ha kommit två eller vunnit eller någonting sånt där. Mina placeringar har alltid varit bra. Jag har ju förtjänat den platsen. Det är ju lite det där också. Jag har försökt leta all form av historik på dina tävlingsresultat, men det är ju fan omöjligt att hitta, känns som. Jag lyckades spåra så långt bak som till en minus 90 på Lucia-pokalen 2011. Min första vinst, eller min andra genom tiderna. Vann den, och sen så vann jag SM 2017. Annars har jag kommit två, tre. Åtta kom jag 2015 på SM. Sist. Oj. Jag blev ju magsjuk. Och jag är så dum i huvudet, så jag kör ändå. Så att har jag sagt att jag ska köra, då gör jag det. Jag skulle aldrig hoppa av en satsning, men... Och då jag var ju bedrövlig. Jag såg sjuk ut. Så jag kunde inte äta någonting. Kunde inte, allting bara rann ut. Så att jag kom sist. Och jag kommer ihåg en Alex Danielsson bara, men du kom på åttonde plats. Det är helt okej. Jag bara, ja, men det är sist. Jag kom sist. Du behöver inte liksom försöka. Men det där är så här. Och det är det värsta, för jag, du vet, när man efter förbedömningen så brukar de ropa upp de som har gått vidare till final. Då jag är inte van med att de inte säger att jag ska till final. Jag brukar ju alltid ta mig till final i alla fall. Och när de sa det, då var det bara så här, ja, då ska man åka hem. Det den känslan är inte rolig. Det är så här, jaha. Och sen är det så här, man ser fram emot att äta en jättegod måltid efter den långa dieten. Men det smakar inte bra heller. När man kommer på åttonde plats. Det är inte... Nej, det var ju hemskt. Men vet du, så vilket år sa du att det där var? 2015 tror jag det var. 2015. Jag tänkte först om det var den där senaste gången när ni då körde minus 90. Nej, det var när Nobel vann hela skiten. Det, tror jag. Det är nog 2014, tror jag. Vänta, jag kanske blandade ihop. Jag var där och tittade på den. Det var 2015 var det. Okej. Att jag kom sist, ja. Jag tänkte hålla koll på alla resultat i huvudet. Sen körde jag... Det var något år där jag körde Sweden Grand Prix där nere i Malmö. Och kom trea där bakom Fadell och Otkivikas. Den ska man inte skämmas. Nej. Och det var samma sak där. Just då tänkte jag, fan, jag skulle ha slagit Fadell. Och jag skulle ha kommit tvåa, men jag skulle inte ha slagit Otkivikas, för han var ju mycket, mycket bättre. Men sen när jag kollade på bilderna efteråt, Fadell var ju bättre, så det var bara att acceptera. Men då måste du också, vänta, om det var den säsongen när Fadell körde där också, då måste du ha mött även Demi Laszlo vid det tillfället? Ja, jag tävlade mot honom på Battle of Scandinavia heter det då. Ja. Och jag kom två och han kom etta. Ja. Och där han var ju grymt bra där faktiskt. Riktigt bra. Hans rygg är helt... Ja. Den är... Men sen tyckte jag att jag hade bättre ben. Men det... kom ihåg att jag följde den tävlingen på någon taskig livestream och Alex Danielssons Twitter.
För det var på tiden man fortfarande twittrade. Det var innan det var inne med Instagram och sånt där till 100% med stories och allt vad det heter. Utan det var Twitter. Jag tror han skrev någonting om att Rob Harris är snyggare men DM är freakigare. Sånt där. Det var någon sån här kort. Ja, men det stämmer. Ja. Men jag kommer ihåg det där. Jag var så uttorkad och så... Jag vet inte, jag fyllde inte på ordentligt, så jag kunde inte få en pump, jag var helt, jag hade ingen energi alls, det var ju riktigt dåligt. Jag hade behövt fylla ett par dagar innan, men det gick inte. Nej, men alltså, då kan vi säga så här att du går för att överraska nu här. Någonting som jag har fått höra på villovägar är ju det att förbundet ser väl lite fram emot att försöka ta ut fler till veteran-VM, om inte uttrycker. Jag har hört någonting om det. Innan Torbjörn Mark totalt dissar oss och säger vad fan håller ni på och säger, det är vad jag har hört. Det är ingenting som någon har fastställt. Jag reserverar mig. Nu låter jag som Greg Duchette när han ska förklara att han inte är någon doktor. Lyssnar inte på mina tips. Ingenting sånt där. Så jag reserverar mig för att jag har inte hört det av någon auktoriserad person. Men en fågel viskade att det kommer ta sig ut lite fler till veteran-VM. Okay. Är det någonting sånt som ligger i kikan för dig, att du är sugen på att åka på ett gubb-VM där eller så? Ja, absolut. Gubb-VM. Jag har alltid sagt så här. Om jag är tillräckligt bra så vill jag gärna liksom ut i Europa eller i resten av världen och tävla lite. Men jag brukar vara lite emot det här. Jag har hört det flera gånger. Flera som jag tävla emot, som när det inte går bra i Sverige så säger de här, men jag ska åka till USA och tävla istället, för de är där gäller de stora byggare och det är liksom, det är fel kriterier i Sverige och bla bla bla, men det är, jag är så trött på det där, för det, är du bra, är du tillräckligt bra så vinner du i Sverige också, och sen nästa steg är liksom ute i Europa och resten av världen. Men jag tycker man ska ta det i rätt ordning, för jag har inte ens vunnit nordiska. Jag kom ju två år efter Arlesund. Så jag känner bara att jag vill liksom klättra så. Inga stora hopp. Jag menar, om de tycker att min fysik håller på VM-nivå eller EM-nivå, då gör jag gärna det. Men jag vill ändå känna att jag har en chans när jag är där. Ja. Det är inte kul att åka och bli åskådare heller riktigt. Så att, ja, nej. Alltså, som vi märkte att det var väldigt många av våra grannländer som skickade till nordiska, det var just åskådarna. De skickade åskådarna på nordiska och de skickade atleterna på VM. Ja, just det. Ja. Men det blir inget nordiska i år, eller? Nej. Inte det? Nej. Mm. Vet ni varför? Eller är det bara... Brist på intresse från de övriga länderna, så som jag har förstått det. Men jag vågar inte skriva under på det heller, för det var någon dansk som kommenterade någon av förbundets bilder så på Instagram om att blir det något nordiska i år? Och då tog ju, eftersom att de inte svarade på kommentaren, så skrev jag nej, det blir det inte, nope. Och så frågade han, men varför? Och så skrev jag där, ja, mest troligt på grund av minskat intresse från övriga länder. Slutade med att de tog bort den kommentaren från mig. Så att, och bara lämnade hans fråga utan något svar. Så jag vågar inte reservera mig för att vad vet jag, det kanske beror på något annat, tydligen, eftersom att mitt svar uppenbarligen inte dög. Vilket land skulle det ha gått i år? Finland kanske, eller? Antagligen Sverige som alltid annars. Ja, precis. Nej, så att, nej, men det är väl också därför som jag tror att det sägs att det ska tas ut fler till VM i det fallet då. Just det, i avsaknad av nordiska. Okay. Precis. Men vi är ju lite inne på det här, någonting som vi funderade på också innan vi ens ringde upp. Det är ju det här beryktade, är det namn eller alter ego eller vad är det för? Jag vet inte om man ska kalla det riktigt. Men det är bara ett namn som har hängt med länge, som jag fick av en polare när jag var, jag vet inte, 18-19 kanske. Det är så pass. Det var ju så här att jag vill inte, du vet när man ska försöka välja ut ett Instagram-namn, det är omöjligt. Jag kan inte heta så här. Jag vet inte. Jag kan inte ta mig själv på så stort allvar att jag säger liksom, jag heter ju så här,
Muscle Rob eller någonting, eller någon sån här Mr. Biceps, jag vet inte. Nej, inte Mr. Biceps, han är fint, men jag menar, det jag, så jag tänkte att jag tar det, för det är lika bra. Men ni vill veta var namnet kommer ifrån, eller? Ja, den manpleaser-historien här egentligen. Ja, om du har hängt med så pass ända sedan tonåren i det fallet. Ja, men det är så spännande är det inte. Jag jobbade på snabbköp och lördagen när jag pluggade. Och jag kommer ihåg det så väl, för vi fick betalt i kontanter efter en dags arbete där. Det här låter som det så här 1945 eller någonting. Men och sen så, när jag fick betalt, så gick jag raka vägen över till Burger King och spenderade mina pengar på hamburgare och pommes frites. Så hade jag nästan ingenting kvar när jag kom hem. Men där på det här snabbköpet så jobbade en polares mamma. Som hon var ju min chef. Det hände en liten sak och sådär, men det som var det här är ganska pinsamt, men det var någon dag att man skulle gå ut och samla in alla kundvagnar och det regnade som fan, och då hade vi hade ju så här skjorta med slips och grejer, så skickade hon ut mig för att hämta in alla vagnar, och då regnade det jättemycket och min skjorta blev ju genomskinlig. På den tiden, jag tränade lite, men jag var ju väldigt ung. Så kom jag in, går in på kontoret, och då säger hon, det här låter som en riktigt dålig porrfilm, men då säger hon så här, du kan inte gå runt sådär, du måste ta av dig i skjortan. Så gjorde jag det, och sen så, ja, det ena ledde till det andra, men det var inte liksom, det här är ju på jobbet, just i ett kontor. Och då kom det fram till min polare att det hade hänt. Och då var en tredje polare som sa att du är en man, helt enkelt. Och där det är inte så. Men bara för det var någons mamma. Men jag kan nu när jag berättar det. Jag skulle inte ha berättat det, men nu. Så var det. Men det var ju sagt väldigt, väldigt länge sedan. Det är ju världsklass det där. Det är nästan, idag hade hon åktigt för trakasserierna. Ja, men det hände på tiden innan vi blev kränkta och sånt där. Så att, ja, precis. Ja, jag blev inte så kränkt faktiskt. Åh, gud. Ska vi byta ämne kanske? Ja, precis. Jag måste bara, en sista fråga där. Skedde detta i Sverige eller i Storbritannien? Nej, England. I England. Ja, England. Det lät inte så himla svenskt. Det var det jag tänkte på. Nej. Usch, ja. Hur hamnade du i Sverige då? Mitt ex, vi träffades faktiskt i England. Hon var där på någon språkkurs. Och så träffades vi där, och sen så... Ja, det är också lite... Hon bodde hos min dåvarande flickvän. Och sen när vi gick i college då. Sen när vi skulle upp till Sverige och liksom hälsa på här. Då åkte jag. Jag trodde jag skulle till Schweiz, för jag var liksom, du vet hur man är engelsman, man vet inte skillnaden mellan Schweiz och Sverige, det är liksom man. Så vi åkte över, och då min dåvarande flickvän, hon bodde med hon som är mitt ex nu då, så jag tyckte hon var fin, och så började vi träffas istället, och så den andra tjejen försvann. Så det var ju så. Vi bodde faktiskt i England tillsammans i ganska länge. Men hon hittade inget jobb, och hon hade lite svårt med. Eller hon har ju ganska lätt för språket, men hon var lite blyg. Så det var svårt att hitta jobb. Så i början pendlade vi fram och tillbaka mellan Sverige och England. Och sen till slut så hittade jag ett jobb. Jag sålde korv på en golfbana. Mitt första jobb. Jag jobbade där rätt länge faktiskt. Men jag kunde inte ett ord svenska eller någonting. Så det var den jag kunde hitta. Okej.
man tar det man kan få. Det är typiskt bygga grejer där med korvtiden. Det sägs att han, jag läste någonstans att han hade en korvkiosk när han startade kosttillskott och gym och allt sånt. Så okay. Han går lite bättre för honom nu än så att, nej, men det är lite annorlunda som sagt. Men nej, men för att, men det är ju, du måste ju ändå ha bott här ganska länge i Sverige, misstänker jag väl. Ja, nu måste det vara 16 år kanske. Ja. Mm. Det är ju inte direkt någon brytning, om vi säger så. Nej, ja, det är ibland. Det beror ju på. Om jag blir arg på banan, då låter jag som Tony Irving nästan. Är det så? Nej, men det är svårt. Jag brukar svära på engelska också. Det, om jag blir riktigt arg på dem, då är det engelska som gäller. Men, ja, men du ser. Ja, då har vi ju rätt ut både egentligen allt från tävlingshistorik, tankar inför det kommande SM:et, det mystiska alter egot och hur du kom till Sverige. Men det är ju inte bara vi som har haft frågor nu, utan det är ju även andra som har ställt frågor till oss. Eller till dig. Till dig ska vi väl säga, inte till oss. Så jag tänker vi kan väl nästan gå in lite på några frågor där, så att säga. Absolut. Ja, vi kommer köra den traditionella som vi har gjort de senaste avsnitten då. Det vill säga alltså att ingen kommer att kunna gömma sig bakom ett Instagram-namn så vidare de inte har låst sin profil. Utan vi kommer berätta vem de är och vad som står i deras profil dessutom. Så det är upp till dem om de skriver något roligt där. Och sen ställer vi frågan. Så turas vi om dessutom så man inte bara hör en röst hela tiden. Men Jonte, du kan ju börja där i sådana fall. Ska jag börja? Jajamensan. Ja, men vi kör en enkel då. Din betydligt sötare hälft, tror jag, Elin Almare. Fyra på EM kan man läsa hennes profil här. Blir det rosa kallingar i år också? Nej, det blir inte det faktiskt. Nej, jag ska återgå till ljusblå faktiskt. Okej. Men vilken fin fråga. Jag kan berätta varför också. Jag får inte bort färgen från de rosa. Det går inte bort. Så att jag kör blå istället. Lite så här dream tan lyxproblem ungefär nästan. Ja, precis ungefär. Ja. Nästan där. men det är det som jag tycker är lite kul också, att du vann, att du vann SM i rosa byxor. Någonting som är, alltså någonting som jag vet att inför att jag skulle tävla första gången, att när jag frågade domare och sånt där, när man sprang på dem och grejer, så är det någonting jag ska tänka på. Ja, ha inte någon utstickande färg på byxorna, exempelvis rosa. Okej, okay, varför då? Ja, jag minns inte vem det var, om det var Jörgen eller om det var Arne eller vem det var. Så jag frågade, ja, men varför då? Ja, eller har du en, alltså om du har en fysik som vinner oavsett om du skulle ha någonting på dig ens, då kan du ha vad som helst. Men sitter du inne med en liten halvdan fysik eller någonting som potentiellt är bättre än de flesta, du kommer minska dina chanser något kopiöst av att ha en stark färg. För då kommer domarna bara fastna på färgen och tycka att du är jobbig som har valt den där färgen. Och bara tappar ögonen på fysiken. Så det är lite kul. Men rosa känns ändå väldigt man-pleaser-aktigt. Ja, eller faktiskt. Ja, det är inte självklart. Nej, det är ingen som har sagt så till mig. Jag vet inte hur det är nu, men förr i tiden i alla fall så skulle man ha svarta på förberedningen och sen någon färg på kvällen. Då. Men det är inte så längre heller, känns det som. Jag tror inte det faktiskt. Men det här var ju som sagt, det här är 4-5 år sedan sen jag fick det där sagt till mig, så att antagligen har det ändrats. Men det är nöjt med rosa, det är nöjt med rosa. Kan jag ta nästa här då, så att säga. Då ska vi se. Ramaker. Den frågan har vi ju redan svarat på. Det här intressant namn, alltså manpleaser, hur han får gärna utveckla det har vi redan tagit, alltså den kan vi skippa. Men då ska vi se här. T-Svedin 7.0. Han ändrar
namn varje år, känns det som. 6.05. Är det en ny version varje år? Ja, man kan ju undra. Svedin 7.0 i alla fall. Team, inom parentes, för gammal. 49, snart 50. Sweden. CBB MP. Körde första CBB i Sverige. Coolt. Då hette det Men's Body Fitness, för de som undrar. Men han har i alla fall ställt frågan. Hur laddar du de sista dagarna? Inom parentes, jag fiskar lite. Och en skrämma gråtande gubbe. Ja, det är ganska intressant. För att jag vet att... För jag kan säga så här att jag har nog aldrig varit i form på en tävling. Inte helt klar. Inte enligt mig själv. När jag vann så var jag, det var min bästa form någonsin. Men jag tycker ändå att jag inte var helt klar. Och då, förr i tiden i alla fall, har jag haft svårt att klara 90-gränsen. Och då, det är ju helt sjukt. För jag menar, Kristoffer Nove kommer ner under 90, då kan ju fan jag göra det också. Så det är... Jag har inte kunnat ladda egentligen först efter invägningen. Och då har det varit att man, jag har inte vågat ladda för mycket, jag vill inte spela över, jag vill inte liksom... Ja, så jag har inte riktigt... Just den där peak week som alla pratar om, den är ju lite... Jag tycker att är man i form... Och klar, då behöver man inte mixa så mycket med saker och ting. Man ska ju bara fortsätta att göra det man har gjort. Kanske fylla på med lite mer kolhydrater och så vidare. Jag har inga hemligheter alls. Och sen tycker inte jag att man ska tömma sig heller. För att jag är jävligt tom efter den här långa dieten. Så jag känner att jag har ingenting i kroppen och liksom, ingenting kvar, speciellt sista veckan. Det är katastrof. Jag är helt platt och trött och det finns ingenting att tömma. Så det är bara att ladda med lite kolhydrater och lite fett kanske, men inte mer än så. Inte så mycket mer invecklat än det. Nej, jag tycker man det brukar vara liksom, om man inte är riktigt klar med liksom fettmässigt, då försöker man hitta på lite små saker som kanske gör det bättre. Men det oftast funkar inte. Det blir bara sämre. Mm-hmm. Ja, det är många som har väldigt hög tilltro till den här så kallade peak weeken. Ja, som att, jag lyssnade faktiskt på John Meadows igår. Och han tyckte om det. Han dissade det helt. Han tyckte inte det var någonting alls. Han sa, är du i form så är du i form. Och det är inte så mycket att ändra. Det är bara att köra. Du är ju inte som har ändå coachat 1 miljon personer genom åren här. Du måste väl ha stött på väldigt, väldigt många som förväntar sig alla tänkbara magiska tricks under sista veckan egentligen. Ja, men det känns lite som många vill ha en massa magiska tricks. Ja, det känns som de förlitar sig väldigt mycket på att han är peak-week lösa. Ja, men precis. Men det är det man vill ju så mycket. Man vill ju att det ska se bra ut, att man ska vara liksom... Ja, sitt bästa. Och då tar man till sådana saker som man kanske inte behöver. Då blir det nästan sämre. Eller oftast sämre. Ja, de absolut flesta ser sämre ut på torsdagen ungefär. Så. Den mest sjuka påhittet på en peak week egentligen, det måste väl ändå vara det som Patrik Kassa gjorde med Kim Lindman när de var iväg och dansade salsa eller vad fan det var för någonting där på, alltså, för tre, fyra dagar innan så bara, man såg hur obekväm Kassa var. Han la ju upp det på sin story också på Instagram. Vad är det här för någonting? Ja, det var väl mest troligt bara på skoj, men ja, vad vet jag. Förhoppningsvis. Ja. Du kan ta nästa där, Jonte. Så kör nästa. Oskar Josefsson från Helsingborg, bodybuilder/fitness, och så står det gasp athlete. Jag gissar dock att det innebär att han har 15%, men jag vet inte. Vilken är din bästa anekdot under alla dina år på gymmet? Oj, den var bra. Finns många. Det finns många. Det egentligen är det bara att inte krångla till det. Gör som liksom, träna tungt och
hårt och precis som alla har gjort i alla år. Det finns inga genvägar, det finns inga nya sätt att träna. Nya maskiner är oftast... det menar det finns ju... Man ska ju bara hålla det basic och köra så tungt man kan med bra form och inte krångla till det. Om vi vänder på dem så här då, vad är det minst genomtänkta du gjort så här i efterhand under yngre dagar i gymmet? Det var... Alltså dummaste träningspasset eller mer så. Så här 30 set böj eller något riktigt. Jag har gjort mycket, väldigt mycket fel under hela min karriär. Jag började träna när jag var 15. Och då tränade jag bara det jag såg i spegeln. Så ryggen, det sket jag ju. Det älskar man ju. Ja. Så det var att man... Det ångrar jag faktiskt. Att jag inte hade bättre koll på att det skulle vara, att fysiken skulle vara symmetrisk och komplett och så. Men benen är alltid tränad från början. Det är det som många gör fel. De börjar träna benen 5 år efter de har börjat träna överkroppen. Mm. Men så för mig var det att jag började träna ryggen ordentligt. Efter varje ryggpass hade jag pump i biceps och kände ingenting i ryggen alls. För jag gjorde helt fel. Det är det värsta jag har gjort. Att jag fick aldrig kontakt med ryggen. Bara körde på och körde en massa olika övningar som jag inte visste vad jag gjorde. Och då fick ryggen, för ryggen är, det har ju varit min absolut svagaste del. Så det har jag jobbat med jättehårt i år faktiskt. Så att det är mycket bättre, men det är fortfarande det jag vill liksom få upp mest. Det brukar vara en klassiker där att man, det med att träna rygg, man får tryck i armarna. Och så har man jättebra armar och så har man klappkastrygg. Ja, men alltså, det måste man ju ändå säga att det var väl inte förvånande att du skulle säga att du tränar benen för första början, för att du har ju inte dåliga ben, det kan vi ju skriva under på direkten. Ja, de är okej. Det är ju så, det är lite genetiskt det är det, för de, och sen vaderna, jag tränar ju dem väldigt sällan och de är ju liksom, de är ju bra. Min pappa har bra vader, jag hade tränat hela sitt liv. Och det verkar hänga ihop där, underarmar och vader. Har man bra underarmar har man bra vader. Och oftast är man ganska kort också. Men benen har jag väldigt... Jag kan säga att det är genetiskt, men jag har ju tränat benen riktigt, riktigt hårt under åren. Och tungt har jag gjort. Hur tungt kör du med? Vad snackar vi för vikt? Det är ju packsquat, böj, benpress. Ja, nu eftersom jag opererade ryggen så jag kan inte göra någonting egentligen. Nej, visst är det. I början, jag kör som bäst. Skål för det. Ja, jag reppade på 2,40 i böj. Och det var, kanske inte mer än 5-6 reps som det var. Liksom. Det var djupa, djupa, fina. Och sen benpressen, det jag kommer inte ihåg hur mycket som helst. Hacklift har jag... Jag kör hacklift nu och benpress nu, men hacklift gör jag på ett konstigt sätt. Jag kan inte förklara det, men jag måste lyfta ryggen ur så att jag har de här dynorna som brukar vara på axlarna har jag liksom på skulderbladen istället. Okay. För annars, min rygg pallar inte det, så jag kör så. Men jag kör ändå ganska, nu har jag ett par hundra kilo på den ungefär. Så har jag något, jag har ju fått ett... Jag har ju fått lite hjälp av Luxanda faktiskt. Just med ett bulkschema. Och då hade han hans benpass. Det var ingen lek. Nej, men de har hackat lite. Det var ju så här. Man skulle gå hela vägen ner. Halvvägs upp. Hela vägen ner igen och sen upp. Det är en repetition. Då skulle man göra 10 stycken. Med ganska mycket vikt. Hemskt. Och det var efter man hade kört en sån här... så kallad muscle round på benpressen. 450 kilo, 6 reps gånger... Alltså 10 gånger 6 reps med 15 sekunders vila mellan sig. Jag har sett den. Den var inte heller rolig. Men det är det. Man måste... Det räcker nog att man bara kollar på Luxanda och så förstår man att träningen är... Ber man om ett träningsschema från honom så är det ganska obehagligt. Det ser man på honom.
Ja, precis. Det var likadant med maten. Han sa att vi börjar lågt och så fick jag det här upplägget och det var, jag har ju sett så mycket mat i hela mitt liv. Men det är det som är faktiskt skillnaden. Han säger mat är liksom AO. Det är liksom, du måste äta otroligt mycket om du ska liksom lägga på dig någonting. För jag har ju off-season har jag förutsett som en liksom, att jag kan slappna av och med familjen lite och inte riktigt satsa på att bygga någonting. Det har varit mer som en viloperiod. Och det, den här gången inte varit så. Jag vill också tillägga att personer med bra vader, sådana ogillar man ju. Men han är i bråk på Instagram med en snubbe från USA om det där, för att han, jag vet, Brandon Curry vann ju, var det Arnold Classic eller? Ja, det var Arnold, tror jag. Någonting. Och då skrev jag att jag tyckte att William Bonac skulle ha vunnit, för han är mer komplett, han har i alla fall ett par vader och den här Curry har inga vader. Och då skrev jag, vadå, har vi slutat kolla på vaderna nu? Ska vi bara liksom skita i det? Och då var det någon snubbe som kom in där och bara, hur fan kan du säga att vader är viktigt i byggning och bla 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 bla. Och sen kom Sean Ray in och gillade min kommentar. Så det där, det är... Då jag bara, ja, jag gick därifrån. Jag var nöjd. Paris största moment i byggning hittills. Ja, precis. Ja, men jag tycker faktiskt det. Jag tycker, fan, jag kan inte hålla på med basket för jag är alldeles för kort. Så då skiter jag i det. Man ska hålla på med byggning, man måste ju ha allting. Egentligen. Jag förstår att folk har liksom svagare kroppsdelar, men det är även de bästa. Jag menar, Ronnie Coleman har bra vader, Kai Green har ganska bra vader, Phil Heath har bra vader. Mm. Det är liksom, det känns som att det borde i alla fall, man kan inte bara bortse från dem, tycker jag. Nej, verkligen inte. Nej, men absolut. Sen köper jag inte riktigt det där med underarmar och vader. Att, för jag har fått höra väldigt många gånger att jag har väldigt bra underarmar. Men jag har ju katastrofala vader. Så att, men det finns, säkert, det finns säkert hybrider också. Så är det ju såklart. Mm, ja. Så att det finns säkert sådana med bra vader och kassa underarmar. Då får man ju... Ja, jag är tvärtom. Då får man väl använda sig av Lars Arlas vadprogram i värsta fall. Mm. Fick vi in det också. Men vi ska se här. Nästa fråga. Dennis Felenius. Hobbylyftare. Mm. Inom hobbylyftare, bindestreck ish. Väldigt aktiv med nya bilder och så vidare. Och det ser vi om att kontot är privat. Och han har 17 bilder, står det. Så han är inte så jätteaktiv. Så det var nog ironi. Yeah. Men han har ställt frågan i alla fall. Hur kommer du att fira om, inom parentes, när han vinner SM? Oj. Loyal Boys från grottan. Så jag misstänker jag känner faktiskt honom. Vi tränar på samma gym. Hur jag ska fira. Vi har ju faktiskt bokat bord på Texas Longhorn här i Väsby, Upplands Väsby. En polare till mig har ju precis, eller ska öppna den snart, så att vi ska vara där och bara äta gott och sen åker jag och sova. Men det, nej, men det, för mig det är faktiskt just att vinna. Jag kommer ihåg när jag vann sist, jag var så nöjd att jag liksom, livet var ju fantastiskt. Allt, jag kände bara, ja, jag kunde slappna av och njuta av den tiden. Men det är ingenting jag går inte runt och skryter om direkt. Eller så. Jag tog med mig pokalen till jobbet, för jag visade upp det där. Men annars, nej, inget sånt. Jag dricker inte heller. Jag kan ta en öl ibland, men... Så att, fyra, nej, jag vet inte. Det var för att jag är för gammal för det. Bara en dag på jobbet liksom, hem med den. Den ska upp på hyllan, sen kör vi. Ja, precis. Sen tillbaka till grottan. Ja.
Okej, kör vi nästa fråga då. Från Lovisa Broman, grovfitness, självutnämnd komiker som hatar ironi och carpe diem. Oklart. Det är ändå lite spännande, för här kommer en upprepning på samma fråga också. Vad anser du var din starkaste egenskap och vilken färg blir det på kommande kallningar? Mm. Det är väldigt stort intresse för dina kalsonger. Ja, det är lite märkligt faktiskt. Är det det? Det, ja. Var kommer intresset ifrån, tror du? Jag vet inte, det är jättekonstigt. Jag brukar titta på fysiken och inte kalsongerna. Nej, men jag har ju tänkt på det där med just dina egenskaper. Och jag har ju sagt det till flera nu att det är... Förmodligen att jag är envis. Att om jag säger att jag ska tävla, då gör jag det. Jag skulle aldrig hoppa av. När jag vann så min rygg var helt paj. Jag opererade mig ett par veckor senare i december. Ja, en månad senare var det i december. För att jag hade ju diskbråck. Och jag kommer ihåg att jag skulle åka ner till Alingsås, nordiska där. Och då... Jag kunde inte sitta ner på tåget. Jag fick stå upp hela vägen. För att jag kunde inte sitta. Och då är hon som hade stolen bredvid. Hon tittade på mig och sa. Fan, vad gör du? Liksom. Jag stod upp hela vägen. Och till slut försökte jag sitta på kanten på min plats. Jag hade så jävla ont. Jag kommer ihåg Daniel Arvidsson. Efter invägningen så fick han klä på mig. Jag kunde inte sätta på mig mina egna strumpor. Det var ju fruktansvärt. Och han jobbade inom hemtjänsten till en. Så han kunde liksom hjälpa gamlingar. men nej, så det var ju så här. Men det är just det där. Jag tycker att jag mentalt stark är jag. På det sättet. När det gäller just tävlandet och dieten. För folk brukar bodybuilding, de säger att det är fysiskt, men för mig är det mycket mer än så. Det är mer mentalt än fysiskt. Alla dagar i veckan. Just det där med att hålla en dieten och tvinga sig själv att träna när man inte vill. När man inte har energi. Hitta energi någonstans. Hitta motivationen. Ta bort sina hjärnspöken som jag får hela jävla tiden. Det är det som är svårare. Inte träningen, det kan vem som helst göra. Det där tycker jag är lite intressant faktiskt. Du åker till nordiska ståendes i tåget. Du får be någon klä på dig efter invägning. Och du kör och du kommer tvåa. Medans det finns andra som... Nej, jag kom trea där. Tre. Det kanske det var till och med. Men sen så har vi istället andra som drar till ryggen lite grann 3 veckor ut och hoppar en tävling. Det händer ganska ofta. Men jag tror att de bara får kalla fötter helt enkelt. Och känna att det är ingen idé. Det är ju tydligt exempel på att det går utan problem. Och resultatet behöver inte bli katastrofalt. Nej, för det är ju, jag kommer ihåg adrenalinet. Jag liksom kunde knappt komma ut på scen. Och sen när det var dags, då skulle jag göra min fria. Då gick jag ner på huk och körde allting. Och det kände ingenting. Men sen när jag klev av, då var det helt kört. Och så var det så här. Det var ju så här. Jag sa till folk, kan du ge mig de här hantlarna? För jag kan inte plocka upp dem. Så de fick ge mig hantlarna för att pumpa upp. Och sen så kunde jag liksom bara släppa dem. För att jag kunde inte böja mig fram och lägga ner dem på golvet. Ja, men jag käkade Oxynorm, Oxycontin, Gabapentin, allt möjligt som jag fick utskrivet av läkarna. Och det gick så långt att efter nordiska så gick jag med kryckor. Jag kunde inte gå. Jag kunde inte sätta mig på tåan. Det var en upplevelse kanske. Det var järn, jag kan inte ens... Nej, det var det. Men sen när operationen gick hur bra som helst, jag åkte in, opererade mig, vaknade, hade inte ont alls. Gick därifrån. Så det är helt otroligt. Jag var lite öm i såret, men det jag bara gick därifrån. De fick ropa och påminna mig om mina kryckor, jag hade glömt dem. Ja, då vet man att operationen var framgångsrik i alla fall. Ja, verkligen. Det är helt otroligt. Jajamensan. Vi ska se här. Den här nästa fråga. Den ställs av någon som heter Lite Snabbare. Och i profilen står det bara Lite Snabbare. Ett inlägg
mest troligt en fake-profil då, i vanlig manier. Som har upptäckt att vi läser direkt från profilerna när vi ska ställa frågor. Vi har stött på några sådana faktiskt. Vissa gör bättre namn än andra om man säger så. Lite snabbare, oklart, hen säger vi då. Han eller hon eller hen ställer frågan. Hur ser hans diet ut? Vilket kaloriintag ligger han på i början samt i slutet? Ja, det är väldigt intressant. För jag, eftersom jag åt ganska mycket off-season då, eftersom Luke hade lagt upp det där. Så då kunde jag börja dieta på ganska många kalorier faktiskt. Det var inte alls jobbigt i början. Men nu ligger jag rätt lågt. Men det, om jag ska vara ärlig så vet jag inte hur många kalorier jag äter just nu. Jag gör allting på känn nästan. Om jag känner att jag inte tappar tillräckligt fort, då minskar jag på riset eller tar bort en äggul eller vad. Ja. Och sen så om fettet börjar rinna av, då fortsätter jag med det jag gör. För jag tror väldigt mycket på det här att man måste ha flera saker att eller flera växlar att lägga in sen om man behöver det. Så jag gör ingen cardio i början alls. Jag justerar maten lite, tar bort lite fett, tar bort lite kolhydrater. Och sen så kollar jag om jag går ner ett kilo i veckan, då fortsätter jag med det. Men om det stannar upp så får man lägga till lite cardio och sen så man kanske minska maten lite mer och sen så kanske käka något fettförbrännare eller någonting sånt där. Så man måste alltid ha någonting som man kan ta till för att fortsätta gå ner. Jag har gått ner ett kilo i veckan varje vecka sedan jag började. Och förra veckan gick jag ner 2,2 kilo. Så att jag vet inte vad jag gjorde där. Det var för att jag började jobba igen, tror jag. Semester nu. Men det är hemskt. Jag jobbar ju på rättspsyk. Och då får man gå ut massor med promenader med patienter som inte får ut själva och så vidare. Så då, det var någon dag, jag tror jag gick ut så här 5 gånger på en lång promenad. Och sen skulle jag hade kört 50 minuters cardio på morgonen innan frukost. Sen gjorde jag det där på jobbet. Sen åkte jag hem, så tränade jag. Sen när jag kom hem, jag var ju det var helt död. Jag kom inte ens upp från soffan. Så det var ju nog därför jag gick ner ganska mycket just den veckan. Men man får ju justera lite. Man kanske, för jag vill vara klar. Det. Jag, som sagt, jag har aldrig varit riktigt, riktigt hård. Och det vill jag vara den här gången. Ja. Tar vi sista frågan från JC Lifestyle. Johan Karlsson, 23 år, licensierad personlig tränare och kostrådgivare. Står inte om man har F-skattsedel eller inte. Men är det något du har fokuserat extra mycket på nu jämfört med SM-satsningen 2017? Ja, det var ju ryggen då också. Men rygg, biceps och lite insida lår faktiskt. Om man ska vara riktigt specifik. Men grejen var att jag skickade bilder till Luke. Och så hans schema var ju uppbyggt efter det som han såg på bilderna att jag behövde förbättra. Och då var det precis som jag visste. Det är rygg och biceps. Och han tyckte att jag behövde lite mer insida lår. Det har jag gjort. Och min rygg nu, det jag hoppas att... jag ser en stor skillnad i alla fall. Så jag hoppas att det... Nu har jag lärt mig att dra med armbågarna som man ska. Efter alla år. Men det är sådana saker. Men han har ju en... Han kör ju tungt, men han oftast börjar han med någon sorts en övning som gör att man får kontakt med latsen till exempel direkt. Så att det är inte så tungt, men en så isolerad, ja, en övning som man verkligen känner kontakt, och sen går man på de tunga sakerna. Mm. Och då har man den där mind muscle connection redan, och då sitter det. Det var ju ett riktigt bra sätt att träna, tycker jag. Ja, så det är det jag har koncentrerat mig på den här gången. Är det Luke som har hjälpt dig nu under SM-dieten också? Nej, det var bara för att jag ville ju bara lägga på mig lite mer muskler. Det var därför. Och så dieten känner jag att det har jag koll på själv faktiskt. Och så var det väldigt dyrt att anlita honom. Så. Ja, det var... Nej, men det jag tror att jag betalade för 12 veckor och det var så här bulkschema på 12 veckor. Då hade man kontakt med honom hela tiden och kunde skicka bilder och så vidare.
Men det kör jag själv. Ja. Det var någon gång förr i tiden att jag fick hjälp av en kille som tävlade själv i mensfysik. Och det, han var jätteduktig, men det är lite skillnad på när man ska fylla en kropp som är lite större jämfört med en mensfysik kropp. Det blir ju, han förstod inte riktigt så mycket, liksom, hur mycket jag behövde fylla på. Det var därför, det var just på Battle of Scandinavia när jag var så platt och orkeslös. Så att, men man lär sig någonting med varje tävling. Man kommer, man liksom, vad som funkar, vad som inte funkar och så vidare. Ja, ja, men så är det ju definitivt. Så att, men hård var det i alla fall. Jag? Du måste ju ha varit hård där om du ändå var platt, om vi säger så. Ja, jag var hård, men du vet, om musklerna är tomma, det blir det ser inte bra ut. Nej. Det var ju ingen, liksom, musklerna trycker inte mot huden på samma sätt. Nej. De ser ju mjukare ut även om de är hårda. Precis. Jajamensan. Då kan vi ta och börja avrunda lite där i det fallet. Men vi kan väl kort och gott säga här, SM förhoppningsvis två klasser. Och du går för vinst. Det är väl ingenting annat, misstänker jag. Ja, absolut. Jag är realist. Jag ser vilka de andra är. Och jag vet att det kommer bli väldigt tufft. Men jag känner att om jag kommer in riktigt, riktigt hård, då har jag en chans. Och sen får man hoppas att de andra inte gör det. Så. Jag ska ju sabotera deras diet på något sätt. Jag vet inte hur jag ska göra det. För Merabi är för sent. Han är redan i stenhård. Nej, men jag tycker också att det är ingen idé att ställa sig på scen mot 3-4 så medelmåttiga byggare. Det är bättre att det är liksom hela, liksom man ställer sig mot de bästa. För då kan man säga att ja, jag kom 1, 2 eller 3 där bland de här. Som är så jäkla bra. Det känns ju, det är mycket bättre. Jo, men definitivt. Då kan man ju säga som Ingvar Larsson sa när han kom 2 på VM. Men han sa, jag ser det som ett guld. Okej, varför då? Ja, vet ni vem som vann? Nej, Ronnie Coleman. Oj, ja, det, då har han vunnit guld. Jag tror att de flesta hade tagit det som en vinst i sig därför att ja, faktiskt. Verkligen. Jajamensan. Men vi brukar ju ta avrund här också när vi har det lite äldre garnet, som vi brukar säga. Du tillhör dem. Ja. Ja. Precis. Du har passerat 40. För länge sedan. Precis. Om du skulle ge ett tips till alla nybörjare ute som du gjorde när du var yngre som de ska undvika. Ja, det är att inte vara viktkåt. Jag tror att alla säger så, men man ska ju träna med bra form. Alla är ju. Ja, det är ju det, men det är ju så, det är så viktigt att man liksom utför rörelsen ordentligt och inte bara tänker på vikten. Vi håller inte på med tyngdlyftning eller styrkelyft. Vi ska ju stimulera muskeln och den ska ju liksom stimuleras, och då är det inte alltid liksom, vikten är, man måste ju träna tungt, och det är det jag skulle vilja förklara för mig själv när jag var liten, att det är skillnad på, jag menar, tungt för mig kanske är lätt för dig eller tvärtom. Det ska vara tungt för din muskel, den muskeln du tränar, och det är bra form är viktigt, och då undviker man skador och kan hålla ganska länge i den här branschen faktiskt. Jag tror att Dexter Jackson har gjort så. Han har ju gått, han har ju börjat köra lite lättare. Eller inte lättare, men han kör ju mest maskiner och försöker hålla sig, liksom, hålla igång karriären istället. Så det är nog smart. Men ja, bara att man gör rätt från början. Att man inte bara lastar på vikt och lämnar. Man ska, det är inget ego, eller vad heter det, ego i det här. Det är bara det ska vara jobbigt. Du skulle kunna göra 2 6-kilos hantlar, liksom, till jobbet. Liksom. Det ska vara, vikten är oviktigt egentligen. Det kan vi ta och gå ut på där i sådana fall. Det låter bra. Men,
Då får vi ju ta och tacka så mycket för att du ville vara med oss här under kvällen. Ja, nej, det var en ära, det var kul. Ja, så har vi lyckats beta av en riktig byggare också. Inte... Ja, det vet jag inte. Ja. Det är det som är så, jag har ingen, min självbild, jag vet inte vad det är. Jag måste kanske nästan söka psykhjälp eller någonting, men jag kan inte... Varje gång jag ser det, jag känner bara nej, jag är helt chanslös. Det tänkte jag på SM när jag vann där. Jag tänkte nej, om jag kommer till final då är jag jävligt nöjd. För oftast är det dåligt med speglar där backstage. Ja, man tittar ju ner på sig själv och bara, vad fan, det här är inte bra. Sen ser man de andra och bara, oj, oj, oj. Och jag, så jag måste nästan vara lite bättre självförtroende. Ja, du får jobba på självbilden lite grann där. Ja, det är det. Jajamensan. Men om inte annat där så ses vi väl om 4,5 vecka i det här fallet. Ja, det gör vi. Jajamensan. Så lycka till med allt det sista. Ja. Tack så mycket. Det kan behövas. Jajamensan. Ja. Ha det så bra. Detsamma. Tja. Hej då.